Tjena dig! Idag ska ni få vara med när jag... Ursäkta hostan, jag har legat sjuk rätt länge. Idag ska ni få vara med när jag provar fram ett nytt recept. Vi ska göra kebabgryta. Har jag sett att det finns påsar att köpa. Tycker de var väldigt dyra. Jag tror jag kan göra en rätt så bra gryta själv. Det är faktiskt någonting jag aldrig har gjort, men... egentligen ska man ha ris till detta. Enligt alla recept man ser överallt. Ris, men nu hade jag ingen ris hemma. Så det blir snabbmakaroner. De går ju snabbt att blöta upp liksom. Så vi tar lite över en deciliter snabbmakaroner. Och så tar vi kött då. Då har vi torkad nötfärs. Den torkade jag ju i somras. Lite fix och trix där. Ungefär en halv deciliter, det är ungefär 30 gram någonting ungefär. Inga super exakta mått här. Här får man göra lite efter tycke och smak och vad man själv vill liksom. Det är så alla recepten funkar som jag har gjort liksom. Man får, tycker man det att fan, det här var för starkt för mig, ja, men då får man dra ner lite på kryddorna. Eller tvärtom, man drar på lite. Sen kör vi grönsaker då. Det har jag lite morötter. Det är lök, vitlök. Jag brukar ha lite paprika och sånt i också, men det, jo, det finns lite paprika där i och sånt också. Kör det. Ungefär en halv deciliter torkade grönsaker. Sen skulle vi ha lite tomater. Jag återkommer. Så, då är jag tillbaka. Lite torkade tomater. Jag tog 3 stycken tomater, skivade dem och hackade dem. Så ger det lite god smak. Har man tomatpulver går det lika bra. Nu hade jag inget tomatpulver hemma. Och sen har vi torkad mjölk. Jag kör den här Nidos, den lite fetare mjölken, inte Sempers. Den ger lite mer fett till maträtten. Och det är... 2 matskedar. Så vi får en god sås. Och sen har vi majsenastärkelse. Det är 2 stycken teskedar. Vi börjar med 1 tesked så kanske vi kan fylla på lite. Vi tar en och en halv. Jag tror det blir lite mycket annars. Kan vi röra runt det här lite så. Där har vi ju grunden till de flesta av mina maträtterna. Sen har vi då kryddningen här som vi ska ha idag. Då har vi salt. Vi har vitlökspulver. Oj. Vi har lite timjan. Lite oregano. Kanel. Cayennepeppar. Chilipulver. Spiskummin. Och paprika. Det är det hela. Jag lägger exakt hur mycket jag har tagit utav varje där nere sen i underkant. Jag har skrivit upp här när jag... Jag skriver hela receptet sen så har vi det. Nu ska vi prova det här. Det kanske inte blir alls gott. Vi kanske måste ändra kryddningen helt och hållet. Det kanske blir helt tokigt det här. Det vet vi ju inte. Då rör vi runt det lite igen. Idag lagar vi ju inte i någon påse, vi kör ju direkt i en bytta eftersom vi är hemma och provar liksom. Det var också någon som skrev en konstig kommentar en gång. Varför lagar han i påsen, eller blandar i påsen och sen häller på vatten och äter? Jag var en som inte förstod sig på det här med vandringsmat. Då ska vi ha lite vatten till detta. Så. Jag tror vi tar ungefär 3 deciliter, det är rätt, ja, vi tar 3 först så får vi se, vi kan hälla på lite grann så kan vi öka lite med, det är ungefär 3, så kör vi på den, vi maxar den, så blir det bra, syns den där, ja det gör den va, funkar den inte?
Jag har något problem med den. Nu kör vi friluftsköket istället. Plattan funkar inte, så då får vi ju köra våra friluftskök istället då. Det går bra. Vi har bra ventilation här. Jag har fönster öppet här jämte och allting sånt. Så det är ingen fara. Annars så ska man ju helst inte använda sånt så mycket inomhus. Så det blir ju lite avgaser. Ja, jag tror det här kan bli gott. Kul med något lite nytt recept. Och länge sedan nu. Där, då har vi kok på vattnet. Där har vi stora bubblor. Det är inte så viktigt när vi har kranvatten hemifrån, men det är ju viktigt när man är ute att det blir lite större bubblor. Då ska vi se här, då slår vi på vatten så att det täcker och lite till. Det var det, vi hade kokat 3 deciliter där. Rör vi runt detta. Vi får med alla kryddor och allting kommer igång här. Har inte den? Jo, det syns nog lite där, va? Ja, det luktar ju spiskummin i alla fall. Så. Och det står en stund. Ja, det passar ju där. Superbra. Återkommer vi om 10 minuter. Så, nu har det gått 9,5 minut. Jag står och skriver av mitt recept in i datorn, så har jag det för all framtid sen, så att det där försvinner för mig. Nu har det här gått ihop sig. Liten härlig krämig sås. Jag slog på resten av majsena där, så det blev 2 teskedar majsena. 2 matskedar mjölk. Pulver. Och 3 deciliter vatten. Det blir ju rätt lagom. Det blir en ganska god sås. Nu ska vi provsmaka med. Se hur det ser ut här. Ja. Det får nog säga det påminner om kebab. Det blir bra. Nej, jag tror inte jag ska krydda den annorlunda på något vis. Nej, så här tycker jag den blir bra. Ja. Ja. Det duger så. Så här kan det gå till när jag står hemma och fixar med ett recept liksom. Fast då står jag oftast kanske nere i köket. Nu blir det lite flottare här uppe i studion då. Men ni kan väl skriva om det är något speciellt som ni har kommit på som jag inte har gjort.
Det är något recept som ni känner, det där måste han göra. Gärna något sånt som, ja. Ja. Så ni tycker det är jättegott, så. Så tittar jag gärna på det. Var det här intressant och ni tyckte det var givande, så ge en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på den där prenumerera-knappen. Det gör jättemycket bra för kanalen om man prenumererar, framförallt med tummen upp också. Så, ja. Tackar vi för idag. Ha det bra så länge. Vi syns snart igen.